Varmt välkomna till Läkarförbundets seminarium om framtidens kollektivavtal. Den svenska modellen och kollektivavtalet har tjänat oss väl. Det ser vi, inte minst när man jämför våra reallöneökningar med resten av EUs länder. Att arbetsmarknadens parter fortsatt genom kollektivavtal ska reglera villkoren på svensk arbetsmarknad är nog de allra flesta överens om. Den intressanta frågan är snarare vad kollektivavtalen i framtiden ska innehålla. Idag består läkarnas kollektivavtal av många olika delar. Och vilka delar ska vi fortsätta utveckla och jobba med? För att dels vi som förbund ska vara relevanta och attraktiva för våra medlemmar, men också för arbetsgivarsidan för att de ska kunna attrahera och behålla personal både nu och i framtiden. Vi ser stora pensionsavgångar i läkarkåren, vilket har resulterat i att vi idag är en betydligt yngre kår än för bara 10-15 år sedan. Det är fler kvinnor som utbildar sig till läkare och vi har ett stort inflöde av utlandsutbildade läkare. Så läkarkårens demografi förändras. Och då är det ett rimligt antagande att vi också behöver se över vårt kollektivavtal och vilka delar som finns i det. Så att vi hittar rätt och att de medlemsgrupper vi har, den sammansättning vi har idag i framtiden, att vi omhändertar de frågor man prioriterar. Utveckla det som finns och kanske lägger till nytt som idag inte finns med i våra kollektivavtal. Och med de orden så hälsar jag dagens moderator, Lisa Kirseborn, varmt välkommen upp på scenen. Tack så jättemycket, Sofia. Välkomna allihop, även ni som följer oss på webben. Det här är ett speciellt seminarium för mig att få leda, för det är inte bara jag som står för frågorna. En hel del av underlaget kommer från två personer som är i början av eller till och med strax före sitt arbetsliv som läkare. Lämpligt nog för temat framtidens kollektivavtal. Så jag börjar med att säga välkommen upp till Julia Borg och Natasha Olsson. Hej, vad roligt att ha er här. Ja, hej. Då ska vi se. Då har vi Natasha här, som är vice ordförande i Läkarförbundet student, och Julia som sitter i styrelsen för SYRF, Sveriges yngre läkares förening. Både centralt i styrelsen där och sen är du ordförande i din lokalförening, eller hur? Och chefredaktör för medlemstidningen Moderna Läkare. Kul att ha er här. Just det, jag börjar med Natasha, tänker jag. Som man hör på din föreningens namn, du läser till läkare just nu, eller hur? Ja, precis. Så Natasha Olsson heter jag och jag går till hösten, termin 9, på Karolinska institutet i Stockholm. Jag är också då vice förbundsordförande för Läkarförbundet student. Och i bakgrunden så är jag väldigt intresserad av global hälsa och jag är nu med i två forskningsgrupper på KI där jag tänker doktorera också i epidemiologi. Så du forskar parallellt med studierna? Roligt. Men dessutom så har du en annan utbildning före läkarutbildningen, eller hur? Ja, jag valde att ta en examen från Handels i Stockholm med nationalekonomi och management. Dels för jag vill förstå omvärlden bättre, men också för att få verktyg att som läkare kunna arbeta med förbättringar i vården och också få legitimitet att göra det gentemot många andra professioner. Så hela allt sammans hängde samman med din vilja att bli läkare? Ja, absolut. Det tänkte jag hela vägen. Ja, just det. Samtidigt som det måste vara så att genom att göra detta, så genom att ha en annan utbildning, då har du fått tillfälle att blicka ut mot en hel del andra jobb också, kan jag tänka mig. Ja, jag har ju jobbat annat också med policy och jag har ju många vänner som jobbar i management. Men jag vill ju ändå definitivt jobba som läkare. Och för att vara helt transparent, jag älskar ju medicin. Samtidigt så ser vi ju reallönesänkningar för unga läkare de senaste åren som är väldigt tydlig. Vi har också ganska dåliga arbetsförhållanden för unga läkare. Och därför funderar ju många av mina kollegor på KI och andra universitet att inte ens jobba kliniskt. Men jag vill jobba kliniskt. Jag tänker att jag vill göra AT och SD i Stockholm. Men tyvärr så finns ju en oro hos mig och de andra läkarstudenterna att man ska förvänta lång tid innan att man får en AT. Kanske jobba 2 år innan man får en AT i Stockholm.
Och efter AT så kommer det igen en period med många tidsbegränsade vikariat med osäkra anställningar. Det kan vara att man jobbar 6 månader och sen får man se. Får man en SD eller får man sluta och börja ett nytt vikariat? Givet det här att du vill väldigt mycket bli läkare, men du har också liksom fått mycket kontakt med, och du hör många andra fundera över om de ska kanske helt enkelt inte jobba kliniskt. Vad krävs, skulle du säga, för att just du ska hålla fast vid din plan? Hur vill du att ditt yrkesliv ska bli? Ja, för mig så krävs det bättre arbetsvillkor för de unga läkarna. Det krävs också att man får lite tryggare anställningar. Man har lättare väg genom AT, SD och BT, som nu är det nya. Också bra handledning, inte bara till AT-läkare utan också till de som är underläkare före examen och innan AT. Mm. Sen så för mig personligen så krävs det bättre möjlighet att kombinera klinik och forskning. Det finns ju forskare AT och forskare SD, men tycker jag kan stärkas ytterligt. Och det viktigaste av allt, det är att förkorta tiderna till AT och till BT och att höja ingångslönerna. Mm. Mm. Tack så jättemycket, Natasha. Julia, berätta lite om dig och ditt arbete just nu, för du är ju ute i arbete. Mm. Men jag har kommit ungefär halvvägs i min ST i vuxenpsykiatri. Jag bor och jobbar i Kristianstad tillsammans med min sambo som gör sin ST i anestesi och intensivvård. Jag pluggade i Lund. Jag flyttade sen till Norrbotten för att göra min AT. Jag tror att vi hade bytt kvar där om det inte hade dragit igång ett rätt så stort omorganisations- och besparingsarbete 2019. För då blev det som var bra där, att vara anställd, både lön och arbetsvillkor, rätt så snabbt sämre. Och det finns inget ont som inte har något gott i sig. Det var min väg in i SYLF. Där föddes mitt engagemang. Men när det då var dags att göra SD så såg vi oss om efter en annan plats där vi kunde få bättre förutsättningar. Mm. Så var är du nu någonstans? I Kristianstad. I Kristianstad, just det, precis. Och hur är det där då? Blir det bättre förutsättningar? Jag har en fantastisk studierektor som verkligen tillåter utbildning och en klinik som är vänligt inställd till oss som mästerläkare. Mm. Ja, men det är bra. Arbetssituationen i stort, hur fungerar den och vad ser du genom ditt arbete med SYLF om liksom unga läkares situation och stämningen där? Ja, men det är ju förhållandevis dystert ändå. Både hos oss men också liksom när man pratar med kollegor ute i landet. Det är många som håller på att tappa tron på sitt yrkesval. I Läkareförbundets undersökning så visade det sig att 33% av de ännu icke-specialistkompetenta läkarna funderar på att lämna vården. Mm. Vad krävs för att du inte ska göra det på sikt? För att du ska stanna kvar i vården som kliniskt verksam läkare? Ja, men till exempel så hade ju... Alltså jag tror mycket på flexibiliteten, att man behöver hitta in de individuella lösningarna. Jag hade gärna sett att man under graviditeten skulle kunna få begära jourbefrielse från första dagen, framförallt då nattetid, om man behöver det för att må bra. Jag vill ha fler legitimerade kollegor idag som kan avlasta mig i primärjoursleden, att vi delar på bördan, men såklart också senare när jag blir specialist och ska gå bakjour, så att jag och min sambo faktiskt kan få fira en obruten stor helg någon gång om året. Sen vill jag också ha en lön som motsvarar min utbildningslängd, som motsvarar det ansvar jag tar dagligen och också det värde som jag faktiskt producerar. Mm. När jag jämför min lön idag, det är nu 5 år sedan jag tog min examen, så ligger jag i lä när jag jämför mig med mina kompisar som också har en ambitiös inställning till sitt yrkesliv men som valde en mer industriinriktad utbildning. Mm. Tack så mycket. Tack Julia och Natasha. Ni ska få komma upp lite igen på slutet, men nu är ni välkomna att sätta er ner så tar jag upp min panel. Tack. Nu har jag på plats
Förutom här i mitten igen så förstås Sofia Rydgren-Stahle från Läkarförbundet, så har vi längst bort på kanten Rakel De Basso, ordförande för sjukvårdsdelegationen hos SKR, Sveriges kommuner och regioner. Välkommen. Och in till mig Antje Dedering som är förbundsdirektör för Vårdföretagarna. Välkommen hit, Antje. Jag tänkte om vi börjar med dig, Antje. Vårdföretagarna sluter ju också kollektivavtal, men det är ju inte samma den stora rörelsen som påannonseras i program, den här programpunkten, den mellan SKR och Läkarförbundet. Så kan du säga något kort om hur det fungerar? Ja, nej, men vi förhandlar ju kollektivavtal separat, alltså inte tillsammans med SKR, utan vi förhandlar kollektivavtal för arbetsgivare och arbetstagare som verkar alltså hos privata företag. Men de här företagen verkar ju ofta på uppdrag av regionerna då. Så att det gör vi. Vi har våra avtal med Läkarförbundet, det är tillsvidareavtal. De är ganska öppna avtal, men alltså det finns en möjlighet att träffa individuella överenskommelser. Vi har också det som vi kallar för dialogavtal, det vill säga de är sifferlösa. Så att, och jag tror, alltså det, även om vi har så att säga, ganska moderna, ett modernt kollektivavtal i förhållande till resten av arbetsmarknaden, så det är ganska svårt att hålla jämn takt med utvecklingen i samhället. En springande punkt här tror jag är så att säga, vad är bra villkor i ett kollektivavtal? Det finns ju inget entydigt svar på det. Det är ju väldigt individuellt. Och där tror jag att vi har hyfsat öppna avtal, möjlighet till individuella överenskommelser. Men jag tror att vi måste ta större kliv framåt i det här. Men det går inte så snabbt alltid. Nej, det kan vara så ibland med stora komplicerade processer. Ja, Rakel, som vi sa då, SKR och Läkarförbundet förhandlar alltså nytt avtal som ska bli klart nästa år. Vad kan vi säga om det och vad tror du om förändringar? Inte nödvändigtvis, vi ska ju höja blicken lite där. Vi pratar ju inte bara om det kollektivavtalet, utan tvärtom så ska vi ju blicka framåt. Vad tror du om behovet av förändring för en ny tid? Ja, men jag tror att samtliga avtal som SKR tecknar ska ju leva i samklang med de utmaningar och problem som vi står inför. Och därför behöver ju avtalen också förändras i takt med att tiden förändras. Men jag vill ändå poängtera det som du sa när du inledde seminariet kring svenska modellen. Att vi behöver stå upp för den där arbetsmarknadens parter tillsammans med arbetsgivare gemensamt förhandlar kring villkoren och kring det som ska ingå i ett kollektivavtal. Det här är inte så självklart när man tittar ut i Europa, där det sker på helt andra villkor och på helt andra sätt. Så det är någonting som jag verkligen vill lyfta fram som något mycket positivt som vi har här i Sverige, och att vi verkligen behöver stå upp för den samverkansform som finns. Mm, just det. Sofia, om man tänker på hur avtalen ser ut idag och att vi ska prata om framtiden, är det liksom rimligt att anta att man skulle kunna förhandla in helt nya teman och koncept som inte alls är med, snarare än att bara skruva på det som är? Det är det som alltid är en utmanande tanke. Vad man är så van vad som finns idag, och ibland måste man försöka lyfta blicken och bara titta, inte bara titta neråt utan liksom på sikt och lite längre framåt. Det är klart att alltid finns en öppenhet i vad kan finnas i ett kollektivavtal. Att man kan försöka frigöra tanken lite grann i det. Sen kan man säga en avtalsrörelse, utan att jag ska inte avslöja några förhandlingshemligheter här på ett livesänt webbinarium. Hur en avtalsrörelse går till och hur vi tänker kring utvecklingen av kollektivavtalet. Det är ju inte någon enstaka person som sitter och funderar på kammaren liksom och skriver yrkande, utan det är ju en rätt så lång beredningsprocess för oss internt. Så är det i alla fackförbund där vi liksom ber alla våra föreningar, vad är viktigt för er? Vad tycker ni att vi ska prioritera, ha med oss in i denna avtalsrörelse? Och det är jätteviktigt. Kollektivavtalet finns till för medlemmarnas skull. Och att vi ser att vi ligger rätt. Och då, vi är alltid avtalsrörelse, brukar vi säga. Och just nu är man ju i ett mer intensivt upptag till att se vilka områden behöver vi ringa in
för att kunna lämna över våra yrkanden. Mm. Och det är som sagt hela förbundet som är och ska vara involverad i det, inte en liten klick på Villagatan. Och sen ja, nej, men jag vill haka på vad Sofia säger, och det är samma sak för vår del. Vi har ju en delegation av medlemsföretag som så att säga beslutar hur vi ska förhandla och vad vi ska så att säga gå fram med, och det är jätteviktigt att man får den förankringen. Och då vill jag så att säga, det är ju det här med ett kollektivavtal är ju ett avtal precis som alla andra avtal mellan två parter. Vi har önskemål och ni har önskemål, och här, någonstans här ska vi kunna enas någonstans i mitten. Jag brukar säga att ett bra avtal, när man kommer fram till ett bra avtal, det är ungefär det när båda parter går därifrån ungefär lika missnöjda, för då har man liksom precis hamnat dit lite grann. Just det, det är rättvist. Ja, nej, men det är viktigt att komma ihåg, för kollektivavtalen, ofta när vi pratar om kollektivavtal så pratar vi om att det är så att säga ett ensidigt avtal för alltså medarbetare. Det är ju ett avtal som är för arbetsgivare och arbetstagare så att säga. Så det, vi måste mötas där, och det gör vi ju. Rakel. Ja, för Sveriges 21 regioner så kommer ju det här arbetet komma igång, precis som du sa, i slutet av hösten här i december, där ni får möjlighet att lägga era yrkanden och vi från SKR får bemöta dem, och förhandlingar kommer att påbörjas, och förhoppningsvis så hittar man konsensus kring ett avtal som Sveriges 21 regioner kommer att arbeta utifrån. Här är det viktigt att ni som förbund har många medlemmar, samlar deras synpunkter och framför dem i era yrkanden gentemot 21 regioner. Det är jätteviktigt att den processen fungerar i respektive fackförbund som möter SKR. Samtidigt så är vi i en verklighet idag där ekonomin är otroligt ansträngd för regionerna. Med anledning utav kriget i Ukraina så påverkas ekonomin för 21 regioner. Och här har ju inte vi fått något besked från staten hur de ämnar att kompensera eller hjälpa eller bidra till att underlätta för regionernas ekonomi. Och det här kommer ju, får vi inte resurser för 24, får vi inte tillräckligt med kompensation utav de här yttre händelserna som nu finns, så kommer det påverka verksamheten. Och vem är verksamheten? Jo, men det är ju utövarna. Det är ju era medlemmar som kommer att drabbas av detta, och ytterst är det våra patienter som kommer att drabbas. Yes. Helt kort, Sofia. För sen ska vi gå över till att bli visionära och inte bara prata om den avtalsrörelse som är igång nu. Varsågod. Nej, jag tänker, vi vet alla vilken verklighet vi lever i idag. Samtidigt så är det väldigt tydligt att satsar man inte på sin personal och sina medarbetare så har man inga medarbetare kvar i vården. Vi vet om att våra yngre kollegor, mina yngre kollegor, en av tre funderar på att lämna yrket helt och hållet, relaterat till bland annat arbetsbelastning, men också vilka villkor som finns på arbetsmarknaden. Osäkra anställningsvillkor, långa väntetider för AT. Det måste man också, tänker jag, som arbetsgivare relatera till och göra satsningar i de delarna, att möta de behoven de yngre kollegorna har som ska in på arbetsmarknaden, för annars har man inga medarbetare i framtiden. Och det är en jätteviktig faktor. Absolut. Jag vill att vi pratar lite om utbildningsplatser, för det var ju någonting som kom upp här. Utbildningsplatser, det vet vi att det är en stor utmaning, att de inte räcker till för alla som söker, definitivt inte på de platser som är mest populära. Samtidigt som vården skriker efter personal så är det här på riktigt en flaskhals. Och båda de unga förbunden som vi har med oss här idag är intresserade av den här frågan förstås och undrar, är det här någonting som skulle kunna ingå i kollektivavtal? Regionernas ansvar för AT och numera BT-tjänster, också ST-tjänster, men också de privata vårdgivarnas förstås. Så Rakel eller Antje, vem vill börja? Ja, förlåt. Det var inte jättetydligt av mig. Men vad roligt att ni båda först. Antje börjar, så fortsätter vi därifrån sen. Okay. Nej, men jag har haft jättemycket dialog just här i Almedalen faktiskt kring den här frågan. Och det är en oerhört viktig fråga. Jag tror att den tål att fortsätta att diskuteras. Jag har bland annat diskuterat det med Läkarförbundet just. Jag skulle bara först vilja slå hål på en myt. Det sägs oftast att privata inte bidrar till utbildningssamverkan och så vidare. Det stämmer inte. 35% av alla ST-läkare i allmänmedicin gör sin tjänst hos privata aktörer.
Och sen gjorde vi en medlemsenkät nyligen och där säger 70% av våra medlemsföretag att de är med i det här. Medan de övriga säger att vi blir inte tillfrågade apropå det här med av regionen att ställa upp med utbildningsplatser. Så att, men det måste också till, alltså jag tror att den här frågan är jättestor. Den är också väldigt viktig. Så vi måste ha en fördjupad dialog kring hur det här ska hanteras, för det är en ödesfråga såklart. Och det måste finnas förutsättningar. Vi har ju till exempel många små företag. Det är ju rätt svårt att handleda samtidigt som man har krav på en viss produktion. Och det finns inte de förutsättningarna finansiellt och så vidare. Så att det är också sådana saker som man måste lyfta upp i det här. Ja, Rakel. Jag uppskattar verkligen att du nyanserar den här debatten, för det är inte svart och vitt. Det finns privata företag som är med och bidrar otroligt mycket kopplat till kompetensförsörjning och utbildningsfrågor. Sen har vi ju i vissa regioner där man inte tar ansvar, och den bilden får ju inte vara Sverigebilden. Det finns ju flera regioner där de privata aktörerna tar ett ansvar, och inte minst i den region där jag är regionstyrelsens ordförande. Där har vi reglerat i våra vårdvalshandbok att de privata, precis som de offentliga, ska ta ett ansvar kring AT, BT, ST och så vidare. Så det är ju hur politiken styr hur de här utbildningsplatserna ska förhållas. Och förhoppningsvis så kommer ju samtliga 21 regioner gå i den vägen att de aktörer som är inom den offentliga marknaden eller verksamheten, de ska ta ett ansvar kopplat till utbildning. För att det fungerar inte att det bara är det regionens egna som ska ha det här ansvaret. Men kan det här bli en kollektivavtalsfråga? Skulle det vara bra om det var det? För att vi har pratat om det här ganska länge, kan jag känna också, som har lett många sådana här möten, om att alla måste ta sitt ansvar, vissa tar mycket ansvar, andra inte. Ja, hur kommer man vidare därifrån då? Jag tror spontant att det är svårt. Jag menar, ett kollektivavtal är mellan arbetsmarknadens parter som ska reglera anställningsvillkoren. Och jag menar, jag som företräder privata aktörer, vi har ju inte någon säg vad det gäller utbildningsplatser och finansieringen av den. Så att, alltså, det är nog ett separat spår. Däremot så tror jag att vi kan göra väldigt mycket tillsammans, alltså fack och arbetsgivare, kring hur vi ska, alltså hur vi ska liksom utöka utbildningsplatserna, hur det kan ske, kan man gå på olika enheter, måste det vara nödvändigtvis en och så vidare. Jag hade diskussion med Lars om det här om dagen faktiskt. Så att där tror jag att det finns massor att göra, men jag tror inte att det kommer kunna komma in i kollektivavtalen. Sofia, Rakel, har ni någon annan synpunkt? Nej, jag tänker att så som vi som Läkarförbundet hittills har hanterat liksom kompetensförsörjningen, det är ju att vi ser att vi säger att alla ska ta ansvar, men i praktiken blir det ingen tar ansvar, höll jag på att säga. Alltså, det är inte riktigt sant. Det är vissa regioner och enheter som tar väldigt mycket ansvar på utbildningssidan, men vi ser att det är många som inte tar det, och då måste man hitta, då har vår ingång varit att staten faktiskt måste kliva fram och ta ett mycket, mycket större ansvar för läkares utbildningstjänster så att vi hamnar bättre i balans. Vi har alldeles för få AT-tjänster till exempel, alldeles för långa och väntetider, och det liksom trycker ju ner ingångslönerna, vilket är ett jätteproblem och en jätteutmaning, och det ger ju arbetsgivaren möjlighet så att säga att hålla ner lönerna, i och med att det finns liksom en obalans mellan liksom efterfrågan och tillgång helt enkelt. Och det är inte jag nöjd med. Vi som Läkarförbund är inte nöjda med det. Och det skapar en oerhörd frustration, tror jag, både för mig, men också för väldigt många av mina yngre kollegor. Och där tänker jag där blir ju, då kan man tänka kollektivavtal och man kan tänka påverkansarbete, och man kanske måste tänka kring båda delarna. Kan man liksom hitta delar där vi kan förstärka oss på den delen? För att fortsätta så som det är idag, det är inte hållbart. Då behöver man
min ingång till facket var också liksom en konflikt kring lön en gång i tiden. Så jag tänker, okay, kan jag använda den frustrationen och den ilskan till att fortsätta orka för alla de som är frustrerade och arga idag? Så är det liksom en motor för mig väldigt tydligt när mina yngre kollegor känner att jag börjar ge upp liksom, och tänker nej, nu ska jag fortsätta orka. Liksom. Detta ska vi ta hela vägen in i kaklet. Liksom, för att vi måste få fler AT-tjänster. Då stannar vi till lite i tema lön. För det är ju någonting som vi hörde på samtalet i början, så är det av naturliga skäl någonting som intresserar de unga läkarna väldigt mycket. Och en fråga som jag har fått med mig är, skulle unga läkares löner kunna ingå i förhandlingarna på ett sätt som de inte gör nu? Att man skulle tala mer om, ha med de tidsbegränsade anställningarna så att Läkarförbundet förhandlade även för AT-läkarna, för de vikarierande underläkarna och så vidare. Och det känns kanske som att jag börjar med Sofia där igen, fast du just pratade, så kanske kan komma någon ytterligare kommentar sen. Ja, som sagt, vi är ju i processen att hämta in vilka yrkanden vi ska lämna fram. Men vi har ju gjort liksom framstötar tidigare liksom kring vilka ska ingå i underlaget, hur ska man titta på det, just för att säkra upp att vi kan vända den trenden man är i idag, att man håller ner ingångslönerna som arbetsgivare, att vi ändå måste ha ett tryck från vår sida på den delen. Det är jättesvårt som ensam individ att förhandla det. Det ser vi också i vår statistik att AT och ST-läkare till exempel, som är anslutna till oss, de har en bättre löneutveckling. När man tittar på statistiken så ligger man bättre till lönemässigt. Så att man kan vända och vrida på det, och jag ska inte ge något fast svar idag eftersom vi inte är igenom vår yrkandeprocess, men vi måste nå en förändring. Vi har ju tidigare haft minimilöner i våra kollektivavtal. Fram till 2010 och 2014 gjorde man förändringar kring en minimilönshantering. Det finns för- och nackdelar med det. Det var många som såg då att det var inte en minimilön utan det var ett tak, inte ett golv så att säga. Så att man får vända och vrida på det. Men det är viktigt att nå en förändring. Och där tänkte jag släppa in arbetsgivarna, för jag tänker att det är ändå ni som sätter ingångslönerna. Och hur tänker ni som arbetsgivare vara attraktiva för våra yngre kollegor som har liksom en bredd av möjligheter att välja i sitt yrkesliv? Hur tänker ni vara attraktiva och relevanta? Det är ett utmärkt vidare spel. Rakel, vill du säga någonting? Ja, absolut. Nej, men det är en jättebra fråga, för det är precis det vi behöver jobba med. Hur är vi relevanta? Hur är vi attraktiva som arbetsgivare? Hur jobbar vi som arbetsgivare med att de anställda ska kunna ha ett hållbart arbetsliv? Lönen är en del, en viktig del, men det är inte hela delen, utan det är den tiden jag är på min arbetsplats, hur är den så värdeskapande som möjligt? Hur utvecklas jag som individ på min arbetsplats? Vilka möjligheter har jag i detta? Och här tror jag att tyvärr efter pandemin så har man inte riktigt kommit igång i det här arbetet. Och här måste ju regionerna jobba mer med hållbarhetsfrågor. Hälso- och sjukvården, enligt mitt perspektiv, har ju tre uppdrag. Det ena är att vi ska ha tid till patienten. Det andra är att vi ska utbilda kommande kollegor. Och det tredje är att vi ska ha tid för forskning. De här tre delarna behöver liksom fortsätta framåt. Och idag så har det ju, med anledning av pandemin, vi kraftsamlade för att möta det behov som fanns. Så har man dragit ner kanske på kompetensutvecklingsfrågorna, på forskningstid. Det här behöver vi jobba mer med ute i regionerna och göra det mer attraktivt att arbeta. Sen är det olika förutsättningar i 21 regioner. Storstäderna har sina utmaningar. Glesbygdsregioner har sina utmaningar att kompetensförsörja sina verksamheter. Så här behöver vi ha lokala lösningar kopplat till detta. Och det tror jag vi kommer se mer utav, att det kommer vara lokala lösningar.
Och i Jönköping, om jag bara tar ett exempel, hur vi gör nu. Nu i augusti så har jag kallat till ett storseminarium där vi ska prata om ett hållbart arbetsliv. Då kommer vi ha SKRs chefsförhandlare med på detta. Vi kommer ha samtliga ledamöter i regionstyrelsen, politiker kommer vara med på seminariet. Vi kommer ha de fackliga förbunden som finns i central samverkansgrupp. De fackliga representanterna på verksamhetsområdena kommer vara med, sjukvårdens ledningsgrupp och chefer ute i verksamheten. Ett stormöte där vi pratar gemensamt. Hur hittar vi gemensamma lösningar på kompetensförsörjningsfrågorna? Hur jobbar vi med ett hållbart arbetsliv? Hur ser löneutvecklingen ut för våra anställda? Så jag tror man måste ha ett aktivt arbete hela tiden kring detta. Antje, hur tänker du kring de frågorna? Ja, nej men, lön är självklart en oerhört viktig fråga. Det förstår jag verkligen. Och det, men ja, vi tror ju då inte liksom på kollektiva lösningar på det sättet. Jag tror att det skulle vara att backa utvecklingen faktiskt. Det är gamla tidens kollektivavtal där man hade tariffer och så vidare. Och så vidare. Jag tror att det ska sättas i dialog. Det ska finnas väldigt tydliga processer, väldigt tydliga lönekriterier och så vidare. Och så vidare. Och individuella prestationer ska premieras. Så att det är där vi ligger. Men sen vill jag jacka på här att det du sa, Raka, här, lön är ju verkligen en del. Jag tror att ungdomsbarometern, de gör ju såna här undersökningar ganska ofta. Och de säger ju precis det du är inne på, att det är ju otroligt viktig del i det här med hur får vi till ett hållbart arbetsliv. Och då skulle jag vilja ge dig en liten gåva. Nej, men här, det är faktiskt så att här utmärker sig faktiskt privata aktörer i flera av de här jobbhälsoindex, universum, och placerar sig på ganska bra positioner när det kommer till att vara en bra arbetsgivare. Så att jag tycker att vi kan samarbeta med det, att man kan lära av varandra också. Därför att i de här undersökningarna så där finns det, medarbetarna har en möjlighet att påverka sitt dagliga arbete. Man jobbar decentraliserat, man jobbar i team, man jobbar på så sätt att man liksom känner att här kan vi göra skillnad och vi gör det tillsammans. Och det är också en utveckling för mig, samtidigt som det är en utveckling för liksom produktionen, om man ska säga. Och att man har ett nära och så att säga förtroligt samarbete med sin chef. Så det tror jag är jätteviktigt. Och eftersom ni nu ska börja det arbetet, så involvera oss i det kanske lite. Så jag tycker man kan lära av varandra. Absolut. Ja. Antje, skulle du säga att när ni arbetar med att vara attraktiva, med att dels få unga läkare som går direkt från utbildningen att komma till er, och dels att locka över dem från regionernas vård, är kollektivavtal just en viktig faktor i det? Jag ska säga så här, kollektivavtal är en bottenplatta. Det skapar ordning och reda. Men jag tror att den absolut viktigaste frågan, det är ledarskap. Ledarskapsfrågor är A och O. Och då kommer de här frågorna in kring närhet till chefen, förtroligt samarbete, teamarbete och så vidare. Och så vidare. Men självklart ska kollektivavtal ligga som en bottenplatta så att det är liksom, ja, schysst och bra villkor. Men jag tror mer på ledarskapet. Sofia? Nej, jag tänkte, det finns väldigt mycket bra. Arbetsmiljön är en jätteviktig faktor, det vet vi om. Vi ser att vi har en alldeles för hög arbetsbelastning och vi har en arbetsmiljö som innefattar liksom risk för hot och våld till exempel. Vi jobbar dygnet runt, vi bemannar hälso- och sjukvården årets alla dagar, 24-7. Och man kan tänka mycket kring flexibilitet och andra delar som både liksom Julia och Natasha lyfter fram, liksom förutsättningar under graviditet, flexibilitet för ihop livet så att säga, forskning. Men jag tänker att lön är en enormt viktig faktor när man sitter och liksom funderar över vilken karriär ska jag välja när man är 18, ja, 17, 18, 19, 20, när man börjar liksom, var ska jag vända mig någonstans? Då kommer det vara en viktig parameter. Det kommer vara någonting som man tittar på i sitt val av ett framtida yrkesval. Samtidigt som vi då säger att vi jobbar inte 8-5. Vi ska jobba alla storhelger, vi ska bemanna nyårsaftonsnatten, julaftonsdag, i princip hela vårt yrkesliv. Så någonstans så
så ligger det ju den liksom potten där man ändå ser att det behöver man ju ha bra kompensation för. Och ser man att man sjunker i relativ lön, så blir det liksom en faktor som får motsatt effekt i attraktivitet, kan man väl säga. Så lönen kommer vara en viktig faktor. Inte sagt att arbetsmiljö är oviktigt. Vi tycker arbetsmiljö, en god och säker och trygg arbetsmiljö, är jätteviktigt. Men lönen är en faktor man inte får tappa bort. Mm. Jag vill släppa in Julia som har en kommentar där. Så om du stiger upp och ställer det här, så vi syns för webbpubliken också. Tack. Jag vänder mig primärt till SKR och regionerna med min kommentar. Det är, vi tror också på lokala lösningar. Men vi får också höra att det är väldigt svårt att få till något annat än vad som stadgas, den miniminivå vi pratar om i kollektivavtalet. Så här tänker jag också att SKR och regionerna har ett lite jobb att göra för att faktiskt få till de lösningar som man behöver på den plats där man är verksam. Tack så jättemycket, Julia. Ja, men jättebra inspel, och det är precis som du säger, det här är en fråga som alla regioner behöver jobba med. I den regionen där jag är verksam i, så har vi genomfört flera lönekartläggningar för samtliga yrkesprofessioner som vi har, och också gått in och kompenserat för de grupper där vi identifierade de låg alldeles för lågt. Där har vi skjutit till resurser. Så det här är en fråga som behöver jobbas i alla regioner med lokalt. Sen har vi också utökat mandatet för den närmsta chefen att kunna sätta en individuell differentierad lön. Att de ska ha det här spelutrymmet så att de kan premiera det där lilla extra som man ser att du eventuellt gör. Och så här finns det möjligheter i kollektivavtalet som finns att kunna agera och göra detta. Det finns redan idag. Så att reglera allt på nationell nivå kan slå tillbaka på den lokala nivån framöver. Så jag tror man, om jag är lite personlig, så tror jag man ska vara lite försiktig med att reglera allt på nationell nivå. Vi måste kunna ha flexibilitet i de lokala lösningarna. Ja, Antje. Ja, vi har haft tidigare dialog med Läkarförbundet om att öppna upp avtalen lite mer. Jag tror att vi kanske behöver komma dit. Och det var en idé som vi hade kring att kanske ta höjd för att man, så att säga, man vill jobba lite olika mycket under olika delar i livet. Man kanske vill växla lön versus pension. Alltså det finns sådana saker. Det är ju sånt som vi skulle kunna jobba med i kollektivavtalen. Att man liksom öppnar upp. För återigen, det finns inte, kollektivavtal är bra, det är en bottenplatta. Men vad är bra villkor? Det är väldigt individuellt. Mm. Så att, ja. Jag förespråkar verkligen de här att öppna upp för individuella lösningar som bejakar den enskilda individens, så att säga, önskemål och intressen och den, utifrån den tid man befinner sig i livet, kanske. Mm. Ja, Sofia, du ska få ordet, men du ska jättegärna få kommentera på en sak till. Du talade en del om, knöt en del an till själva jourkonceptet, skulle man kunna säga, att vården måste finnas jämt. Och det var en fråga som, jag hade med mig ett par frågor från de unga läkarna om det. Dels om att det som Julia nämnde innan i intervjun i början, att avtala om att inte behöva gå jour när man är gravid om man känner att man inte klarar det. Mm. Om förändrade, om högre ersättningsnivåer om man inte kan ta ut den vila man har rätt till. Mm. Och jag tänker att du kanske kan säga någonting om, ifall du ser det som lämpligt, att kollektivavtala om det, vad som skulle kunna hända då. Jourbefrielse under graviditet på egen begäran har vi haft med som vår yrkande under väldigt många års tid, och det finns liksom skrivningar kring det, men inte i själva huvudavtalet, och då blir det inte heller riktigt kanske lika starkt. Vi vet om att man möter på problem ute i verksamheten, och man kan fundera kring ska det vara hela graviditeten, delar av graviditeten, för det kan ju vara väldigt olika hur man mår under en graviditet. Det kan, jag har varit gravid vid tre tillfällen när jag har tre barn, och man kan vara väldigt olika under olika graviditeter. Det kan vara första perioden som är jättejobbig eller senare perioden. Nu har jag varit jourbefriad mycket eftersom jag jobbar i psykiatrin, så har man upplevt att det inte har varit tillräckligt säkert att bemanna jourlinjen under graviditet. Men där tycker vi att man måste kanske titta på att ha mycket skarpare skrivningar
Och sen får vi väl se, vi får väl återkomma exakt hur vi formulerar oss, men det är en viktig fråga, vi vet om att det är en viktig fråga. Och man kan också fundera kring jouruttag, hur får man liksom balansen. Men där är det ju viktigt för oss att vi också får en möjlighet att påverka när vi tar ut vår jourkomp och hur vi tar ut den, så att säga. Men det finns lokala lösningar där man har en högre faktor, till exempel när man får ut sin jourkomp i tid istället för pengar, för att liksom vara ett liten, liksom motivera arbetsgivarna att jobba med vila och återhämtningsperspektivet i samband med jour. Så att vi är ju inne och nosar på det, sen får man se lite grann hur vi landar den avtalsrörelsen, men också kanske om man pratar framtidens kollektivavtal, hur tänker man liksom lite över tid? En annan fråga som jag har med mig från Läkarförbundet student är möjligheten att, om det skulle vara möjligt att reglera arbetsuppgifterna inom ramarna för kollektivavtalet, så att inte till exempel underläkare skulle anställas för att uttryckligen utföra omvårdnadsuppgifter. Någon som känner att den är... Det är klart att det är jätteviktigt att varje, så att säga, yrkeskategori, det här ser vi ju andra yrken också, men att man ska faktiskt få ägna sig åt det arbete man är utbildad för. Det är ju superviktigt. Sen ser vi ju då, och det tyvärr, att det händer att man kanske gör omvårdnadsuppgifter och så vidare, men jag tror att det är svårt att reglera ett kollektivavtal, utan det här handlar återigen om det här hållbara arbetslivet och ledarskapet faktiskt. Det är ute på arbetsplatsen som jag tror att man liksom styr det här bäst, inte i ett kollektivavtal. Det tror jag inte. Drakel? Ja, men det handlar ju om att arbeta med rätt använd kompetens på riktigt ute på samtliga arbetsplatser. Gör man det så kommer det att frigöra tid. Vårdens personal ska göra det de är utbildade till att göra och inte andra uppgifter. Och vi har brist på kompetens och då måste vi göra det vi är utbildade till att göra. Och där tror jag att det finns mycket tid att frigöra om man använder den rätta kompetensen hos respektive medarbetare. Och det är också något som vi driver hårt i Region Jönköpings län, med just rätt använd kompetens, där undersköterskan ska göra det undersköterskan är utbildad till, sjuksköterskan ska göra det henne är utbildad till, läkaren ska göra det den är utbildad till. Så här behöver man få in kanske andra yrkesgrupper som kan underlätta undersköterskans arbetsuppgifter och så vidare. Så jag tror man kan hämta hem mycket tid. Det kan skapa bättre arbetsmiljö för den som arbetar ute i vården. Tack. Sofia? För oss är det självklart att läkare ska göra läkare. Uppgifter, så att säga, i hälso- och sjukvården. Det är liksom en slags bottenplatta där den utbildningen vi har gått, den inriktningen vi har. Samtidigt så ser vi en utveckling i hälso- och sjukvården idag där man liksom på något sätt också förövar arbetsuppgifter regelbundet utöver rapporter utav att våra yngre kollegor ut på sina första vikariat anställs som omvårdnadsunderläkare, eller man har lite olika titulaturer. Det är ur vårt perspektiv en helt bakvänd utveckling. Och där tycker jag egentligen att ni som arbetsgivare får kliva fram liksom och liksom, det är läkare vi anställs som. Det är läkare vi ska anställa som. Det är det också som läkare vi ska utöva vårt yrke och det är det som ska vara innehållet i vårt arbete. Och beroende på hur den utvecklingen ser ut framåt så är det klart att man måste börja fundera kring hur kan man liksom stävja den utvecklingen. För det är ingen utveckling som gynnar någon på sikt. Vilka möjligheter har vi där? Så att säga. Det är ju någonting man måste ha med sig, för att det går inte heller att vara passiv och bara sitta och tänka att det löser sig självt, så att säga, utan man måste ju liksom stävja den utvecklingen, och där tycker jag ni som arbetsgivare behöver kliva fram faktiskt och titta på läkare anställs för att utföra läkaruppgifter. Tack. Vi ska snart avrunda, så därför så vill jag säga välkomna upp igen till Julia och Natasha, så vi makar åt oss en liten svela så de får plats här ute på kanten. Tack. Vad säger ni när ni har lyssnat på det här samtalet, Natasha? Ja,
Jag kan få svara. Stort tack för alla svar på våra frågor. Jag tänker mycket när jag hör de här svaren. Jag tycker Sofia Rögenstahl har haft väldigt bra svar. Hon står på vår sida, känner jag tydligt. När jag hör arbetsgivarna säga att lön är en liten del av det hela, så kanske jag vill faktiskt inte hålla med. Jag tycker det är väldigt viktigt. Och jag hade faktiskt samtal med Ungdomsbarometern som vårdföretagarna här hänvisar till. Och de sa till mig, ja, ni som är unga läkare, vi ser att ni också bryr er mer om lön än många andra ungdomar gör. För vi har ju alternativ att gå till om vi känner att lönerna är för låga. Så det vill jag skicka med arbetsgivarna inför kommande avtalsrörelse. Tack så mycket, Natasha. Julia? Ja, jag är också nöjd med många svar. Och samtidigt så konstaterar jag att jag sedan min tidiga tonår har hört inför varje avtalsrörelse som rör vården att det alltid är lite kris, mer eller mindre. I år kanske det är värre än på länge, men jag tänker ändå att det är ett argument som ofta kommer upp just inför avtalsrörelsen. Och när det kommer till omvårdnadsunderläkare så blir det här en av våra mest prioriterade frågor framåt. Och här tänker jag att man faktiskt skulle kunna avtala om i kollektivavtalet att läkare inte primärt ska arbeta med omvårdnadsuppgifter. Tack så jättemycket, Julia. Har ni något specifikt att säga om kommentarerna? Sen har jag en slutfråga till er också. Jag kan väl säga, jag sa inte att lön var en liten del. Jag sa att lön var en väldigt viktig del. Men det är en del. Så att det är bara en liten distinktion. Nej, men jag känner mig hoppfull. Jag tycker ni kommer med bra argument och ni är engagerade och fortsätt vara det. Mm. För det är så vi utvecklar vården framåt. Så tack till era frågor. Mm. Tack så mycket. När jag pratade med Julia och Natasha i förväg inför det här mötet så minns jag en sak som du sa, Natasha. Nämligen att man möter människor, unga människor som utbildar sig till läkare som betraktar läkaryrket som ett jobb och andra som betraktar det som ett kall. Och för att vården ska fungera så måste man ju övertyga de som ser det som ett jobb om att det här är ett bra jobb. Och för att vården ska fungera så måste man ta hand om dem som betraktar det som ett kall, tänker jag, när de väl är på plats. De kommer nämligen ta jobbet oavsett, men de riskerar att inte fara väl där. Så jag skulle vilja höra en sak från var och en av er om vad ni tror är viktigast att göra för att ni ska locka, för att man ska locka dem som ser det som ett jobb och för att man ska skydda dem som ser det som ett kall. Antje, vill du börja? Ska jag börja? Ja, du stod så nära och bra till, tänkte jag. Ja, precis. Får jag säga en sak som kanske är lite vid sidan av, jag tror, som vi inte har pratat om. Jag tror också att vi ska bli bättre på att utveckla kollektivavtalen under avtalsperioderna, så att säga. Att vi har en kontinuerlig dialog, det tror jag är en viktig del. Nej, men jag tror nog att det är oerhört viktigt. Ni har varit inne på det. Det är klart att läkarna ska utföra läkararbete och den delen. Och jag tror återigen att det här med ledarskapet och att det är det som kan göra skillnad. Så att man i det, man jobbar tillsammans i team, man har en jättenära dialog med sin närmsta chef, man har en möjlighet som enskild arbetstagare att faktiskt påverka sin arbetssituation. Det tror jag är jätteviktiga delar framöver. Mm. Tack. Sofia? Nej, jag tänker en viktig del är ju att visa både respekt och uppskattning för det arbete man gör som läkare. Att man inte känner sig som en schemarad som är flyttbar hit och dit, eller man kan pillra in arbetsuppgifter och lägga till och ta ifrån, så att säga. Och det är ju en viktig del. Men man kan inte bara, som man sa under pandemin, ge en klapp på axeln, utan man måste faktiskt visa det på riktigt med en bra arbetsmiljö, satsningar på det, men också med en bra lön. Mm. Tack. Rakel?
Ja, men jag tänker ju att jobb och kall, just kall kanske det blir färre och färre framöver. Men det handlar ju om att vi ska ha ett helhetsgrepp kring arbetsmiljön. Hur får vi ett hållbart arbetsliv? Hur jobbar man ute i regionerna med kompetensutvecklingen? Hur ser man till att man har rätt grundbemanning så att man har tid att göra det man ska göra under sin dag? Hur jobbar vi med kompetensutvecklingsfrågorna? Och också att vi har ett lokalt närvarande ledarskap och chefers förutsättningar. För chefer inom vården behöver ha rätt förutsättningar att leda och coacha och se och bekräfta sina medarbetare. Så det tror jag vi behöver jobba mer med. Tack så jättemycket. Då säger jag stort tack till er för att ni medverkar här idag. Rakel Debasso, Sofia Rygren-Stahle, Antje Dedring, Julia Borg och Natasha Olsson. Tack så jättemycket och tack till er som hörde på.